på videoshooten, va? Nej, fan. Du måste... Så, fan. Jag åker parkera. He fooled me along with his friends. Darth and the stormtrooper guy and the där Oscar-statyetten with his girlfriend. Är det regissören? Lasse. Och The Idol. Han har ett par fender glasögon. Fendi, ditt jävla arsch. I hate all the blocks in the world. Even our own. Fucking shit right up where it belongs. Back and ready be the rap and the chitty chat, and we are having fun, baby. Alice slapping gun. Back and another track. Ready be the rap and the chitty chat, and we are having fun, baby. Alice slapping gun. Back again. Like a hurricane. Nej du. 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 Det är svaret. Jag vet inte om du fick med allting, men det var svaret på livets gåta. Med allting, men livets gåta är att Andreas har sprungit iväg. Jag och Timmy själva är på Söder. Tror du att vi någonsin kommer att hitta Andreas igen, Timmy? Skitlaj, oj!